Välkommen till Riks... Du hörde ju av dig till oss på Riks efter en händelse som utspelat sig på din skola. Skulle du kunna berätta lite mer om vad det är som har hänt? Ja, vi var på en konsert. Och så började hon som höll i konserten att ropa och alltså uppmana publiken till att liksom skrika ja när hon skrek Who wants revolution och sånt där. Och då framförde hon sin låt som hette Revolution. Och efter den så var det någon som ropade nej till revolution. Och då ropade jag Sverige ska förbli svenskt. Och sedan fick jag ett ganska argt mejl av min lärare. Men var hon inbjuden till eran skola? Alltså hon var på Folkets hus i Överkalix. Okej, jag förstår. Och skolan hade väl bokat in sig där. Vet du varför skolan hade bokat in sig på just henne? Var det något syfte? Jag vet inte. Nej. Men reagerade några lärare på hennes... Ja, för du sa ju här att hon ropade ut, eller hon uppmanade er till revolution. Var det några lärare som reagerade på det? Nej, inte för det mesta, men jag berättade till henne så. Han reagerade lite grann, men han är ju liksom rädd för de andra för... Det är inte så bra att sticka ut här. Men hur reagerade andra då när, för du berättade det att det var någon som skrek tillbaks då, nej till revolution, och du skrek Sverige ska förbli svenskt. Hur reagerade folk då? Ja, alltså de tolkade ju som att det var mot henne, men alltså det framgick ju ganska tydligt att för revolution innebär ju liksom att man ska förändra ett land politiskt och sådär. Och det är ju liksom, då ropar jag ju bevara Sverige svenskt för att en revolution är ju liksom vansinne kan jag tycka. Hur kommer det sig att du valde just det uttrycket? Jag vet inte, det var väl då i stunden. Och vad hände efter detta då? Du berättade ju att en lärare reagerade. Vill du berätta lite mer om det? Ja, han var inte på plats där på föreställningen. Men han fick tillberättat för sig hur det var. Och då liksom... Det var ju ganska taget ur kontext. Det var ju liksom som att jag hade skrikit bevara Sverige svenskt från ingenstans. Men så var det ju inte. Och jag tror ju, det var som idag, jag mötte han i korridoren. Och då sa han att, jag har skrivit ner här så kan jag citera han. Jag sympatiserar i Sverigedemokraterna ibland. Men i flera saker är det ett parti som... Eller i flera saker, men det är ett parti som leds av idioter. Så det var ju liksom, jag ser det som att det var ju hans åsikt han förmedlade, inte bara. Men hur ser det ut i undervisningen då? Skulle du säga att, ja, men att det sker en objektiv och opartisk dialog och undervisningen i skolan om politik eller andra samhällsfrågor? Alltså, då märker man ju liksom när man börjar tänka på det att det där är ju lite vinklat. Men hur har det känts för dig nu då när, ja, men när en lärare egentligen har, ja, men agerat ganska kraftigt mot dig då? För du berättade att du hade fått ett mejl då från honom. Ja, eller Skolsoft är en plattform där lärarna kan skicka meddelande. Men har det känts jobbigt för dig att en lärare så kraftigt har tagit ett ställningstagande så? Alltså nej, jag skulle väl inte säga det, men alltså det är ju... Alltså det är som synd att se att det är vinklat sådär. Ja, men tack så jättemycket. Tack själv. Efter att jag intervjuat den här eleven ringde jag upp rektorn på hans skola. Jag har bara några frågor. Jag är reporter på Riks också kan jag säga. Okej. Och jag undrar hur eran policy ser ut gällande när klasser och elever åker iväg på studiebesök. För att i klassrummet gällande till exempel politik så finns det en del riktlinjer för hur lärarna ska lära ut och så. Men när eleverna är iväg på grejer finns det riktlinjer kring vad som får presenteras? Någon skriftlig policy känner jag inte till att vi har specifikt för studiebesök. För jag har nämligen fått kännedom om att er skola har varit och lyssnat på en Justina. Som har uppmanat eleverna till revolution. Och då undrar jag hur du ser på det.
Jag vill inte kommentera det överhuvudtaget. För den föreställningen är bokad via kulturskolan. Så att jag vill inte kommentera det här och nu. Nej, men du känner inte att det, eller så här att det är olämpligt att eleverna, ja, att de får höra sådana uppmanelser eller så? Jag vill inte uttala mig eftersom jag inte känner till vad som har framförts på den här konserten. Okej. Okej. Men hur ser skolans riktlinjer ut om elever uttrycker sig på ett sätt som, ja, men som inte accepteras? Eller, alltså, hur hanterar ni sådana situationer? Vad ska lärarna göra? Man ska ta upp det till diskussion. Nu beror det ju på vad det handlar om. Men det finns ju handlingsplaner med föräldrakontakt och, ja, en stege så att säga, beroende på vad det handlar om. I värsta fall kan det bli fråga om polisanmälan. Mm. Och hur ser det ut med åsiktsfrihet eller när elevernas åsikter går emot varandra, tänker jag? Det är ju väldigt aktuellt nu med alla diskussioner kring det här kriget mellan Hamas och Israel till exempel. Har lärarna fått några direktiv för hur de ska hantera när sådana diskussioner kommer på tal? Inga särskilda direktiv, utan det ingår ju i det ordinarie värdegrundsarbetet. Mm. Men och ni har inte, har ni haft någon, har ni upplevt att antisemitismen eller antisemitiska uttalanden bland eleverna har ökat på er skola? Nej. Ingenting. Det kan jag inte säga. Det kan jag inte säga. Nej. Och får eleverna ifrågasätta om det framförs åsikter som de inte håller med om? Självklart får man ifrågasätta inom gränser så att säga, så länge man håller sig inom lagar och regler. Mm. Ja, men det var de frågorna jag hade. Tack så jättemycket. Tack själv.